Jag heter Katarina Fant och jag ansvarar för försäljning och marknadsföring på Vasa Line. Först skulle jag vilja fråga er att hur många av er har varit över på Vasa Line, alltså nu på Vasa Line? Till Vasa, och det var inte så många. Jag gissar lite det. Ja. Okej, jag ska börja med lite historia, för när jag börjar med det här så tänker alla att jo, jag var ju över på Vasabåtarna på 80-talet, 70-talet när jag var. Men trafiken över Kvarken började 1948. Och 1979 så byttes namnet till Vasabåtarna, Vasan Laivat Vasabåtarna. Och som ni alla säkert vet så slutade taxfree-försäljningen när vi blev medlemmar i EU. Och då räknar man ner också dagarna när trafiken skulle sluta. Och trafiken slutade. Men så var det en herre vid namn Rabbe Grönblom i Vasa som tyckte att den fick inte sluta, så han fortsatte med trafiken med RG Line. Men det blev mer en sån fraktbåt som for här, och det var bara behovsresenärer som verkligen måste över Kvarken som for med RG Lines båt. Och de gick i konkurs 2012. Och då funderar man då att vad ska man göra, för den här, det är ju jätteviktigt. Alltså Vasa är Umeås närmaste stad. 60 kilometer från Umeå ligger Vasa. Och det här samarbetet med de här båda regionerna är ytterst viktigt. När man tittar från världen så är både Vasa och Umeå små prickar där, och vi måste göra samarbete här för att vi ska vara livskraftiga här. Så hösten 2012 så funderar Vasa och Umeå tillsammans vad ska de göra, och de tog beslutet att grunda ett rederi. Vasa stad och Umeå kommun, två städer i olika länder, bilda ett rederi. Det var ganska tufft gjort. Så NLC Ferry grundades 2013 i januari, började trafiken, så det gick jättefort. Man köpte en färja. Här ser ni hur den ser ut. Och som sagt, i början på januari började trafiken. Och då ville man ju att allting ska vara färdigt från dag ett. Det var det förstås inte. Det är en gammal färja, den är byggd 1981, men den är byggd i Helsingfors och den har Wärtsilä motorer, så det är en riktigt bra färja och passligt stor för den här rutten. Den är registrerad för tillfället för 800 passagerare. Det finns 60 hytter och lite annat smått och gott som jag kommer till. Färjan kan ta 1500 passagerare, men vi vill ha den registrerad för 800. Så att alla ska få en sittplats fast den är fylld. Vi hade i juli ganska många turer som var fullbokade, så alla rymdes inte med som inte hade bokat, som bara kom till hamnen och tänkte att de ska fara över. Så i juli fanns det såna dagar. Men nu i höst så finns det nog gott om utrymme. Vi lanserar nya segment. Kryssningspassagerare och konferenspassagerare. Tills vidare hade vi bara haft, eller RG Line som hade trafikerat rutten, det var bara frakt och behovsresenärer, alltså sådana som måste över på något vis. Biljettpriserna var dyra, så många körde runt istället för att ta färjan fast det tog 10 timmar. Men nu ville vi få kryssningstrafiken tillbaks. Vi satsar nu på kryssningspassagerare, barnfamiljer, shoppare, mycket folk kommer hit till Umeå från Österbotten och shoppar. Inte för att det är billigare, men kanske för att det är trevligare. Inte vet jag. Man ser när man kommer till båten med massa H&M och Kappahl och allt möjliga kassa, fast de där samma butikerna finns i Vasa. Så att. Nåja. Vi har partyresenärer, seniorer. Och förstås, ja, seniorerna, det är ju det här, vad är det nu? WHOP. Oops, eller vad var det? Och förstås på Dinks vill vi ju ha dit. Mm. Och det här andra segmentet som vi då satsar på är konferensresenärer. För vi har byggt en hel egen konferensavdelning där. Frakten är fortfarande viktig, det får vi inte glömma bort. Det är det andra benet som vi står på
frakten här över. Och i synnerhet sådana dagar när det inte är mycket så att säga sådana turister eller kryssare, så är frakten jätteviktig. Och det är den här frakten som gör också att vi har fått EU-pengar för att komma vidare med det här projektet att få en ny färja till Kvarken. För det förkortar ju resan, det sparar på miljön istället för att köra runt. Och det är faktiskt en del av den här blå vägen eller E12 som går här. Och så ger det ju en paus åt chaufförerna på 4 timmar. De brukar komma in och gå och äta, sen går de och sova i sin hytt och så tar de en kaffe före de fortsätter. Så det blir, våra vägar blir också säkrare. Finländska och svenska chaufförer ska ju ha sina vilopauser, så är ju kanske inte fallet med alla som kommer där mera österifrån, men det är bra att de också vilar sig emellanåt. Vad är då vår strategi? Vi vill ge utmärkt värde för pengarna. Vi har ingen taxfree och kommer inte att få någon taxfree. Förutom det du äter och dricker ombord är fortfarande taxfree, så att när man kommer ombord så lönar det sig att äta och dricka mycket. Så sparar man mycket. Vi vill ge en överraskande bra kundupplevelse. Det första året gick till att egentligen att bygga upp den här produkten. Ingenting var färdigt egentligen. Vi hade ett café där med dagens rätt som var helt okej. Men idag har vi mycket, mycket annat som vi kan erbjuda och kan stolt marknadsföra vår produkt. Så vi vill kontinuerligt förbättra vår kundservice. Och så ska vi vara kreativa. Och det ska vara roligt och trevligt, för det här är ju en trevlig business. Här är våra värden. Förstås, det är lite samma sak här, men den sista, pålitligheten, är jätteviktig. Vi måste vara pålitliga. Det är en färja som far över här. Safety comes first. Liksom. Det är det allra viktigaste för oss. Och sen håller vi ut tidtabellerna. Allt som oftast. När vi håller dem faktiskt väldigt bra. Det är klart, vi kan ju aldrig veta med islägen och vindar och sånt här. Så att, men vi har verkligen hållit dem. Vi har inte i fjol, alla turer kördes. Inte en enda drogs in. Vad erbjuder vi då de här kryssningsresenärerna? Vi har ett lekrum. Vi har barnportioner. Jag måste berätta om den här bilden. Många talar om sociala medier. Vi satt ut den här bilden på vår Facebook-sida att någon stackars liten hade glömt sitt kramdjur i terminalen. Och den här bilden delades mest av allt som vi har satt ut på Facebook. Och fast det bara gick en timme tills mamman skrev där att oj tack, det är vår lilla, vem det nu var. Så fortsatte folk att dela den här bilden i flera veckor efteråt. Man hade nästan lust att säga, men den är hittad. Men där ser vi hur känslor är jätteviktiga i marknadsföringen. Och i synnerhet inom turismbranschen så är det ju faktiskt kvinnorna som oftast gör det där beslutet. Vart man ska fara, vad man ska göra. Och om vi nu till exempel ser på de här shopparna som kommer till Umeå, så det där, i synnerhet äldre människor, så man ser ju nog att det är de där kvinnorna som ska hitta shoppa och karlarna promenerar efter och bär väskorna. Seniorer, pensionärer. Vi har haft några sådana här pensionärskryssningar. Sådana här pensionärsföreningar gör sina beslut ganska i god tid, ett år i förhand eller så. Vi har förstås samma saker, att de god mat och dryck och i synnerhet på de här pensionärs- eller de här seniorkryssningarna, så fast det inte har varit så mycket folk på dem mitt i veckan, så konjaksglas har vi hittat runt på hela båten, så att de har haft trevligt. Och vi har dans och bingo då när vi har sådana här kryssningar. Och någonting som är, vi försöker alltid då hitta olika saker. Vad kan man göra i Vasa, vad kan man göra i Umeå eller i regionerna som inte finns på andra sidan? Så härifrån så vill vi ha ungdomar att komma över till Vasa, för att i Vasa så är krogarna öppet till 16:00. Här stänger de 14:00. Så där får vi också såna här partykryssningar på lördagkvällar. Att man får komma, färgen från 18:00 härifrån, och så har man roligt ombord och dricker den här så att säga taxfree drinkarna där. Och det där, så fortsätter man festen på stan och så kommer man ombord och sover över och så
vaknar man när färjan kommer till Umeå tillbaks på söndag morgon. Den här våren så introducerar vi ett skärgårdsbord. Det gamla, liksom förr i tiden hade man det här smörgåsbordet, eller vad kallar man det? Gående bord eller vad? Stående bord. Det här var jättepopulärt. Och så hade vi också från, ganska från början en à la carte-restaurang, men den var jätteliten, så den har vi också för stora. För att vi vet att människorna vill komma på en kryssning och äta och dricka gott. Det är jätteviktigt, och vi satsar mycket på den här maten. Och förstås har vi en bar där allt program sen händer när vi har våra temakryssningar. Till exempel nu när vi ska börja med oktoberfest i, var det nästa vecka, så är det i baren som det händer mera, och programmet där. Förstås har vi ett café med klassiska räksmörgåsar och köttbullar och sånt. Sen den här konferensavdelningen. Den är jätteviktig för oss, för att vi ser att det här är ett helt nytt sätt i båda regionerna att ordna sina konferenser och sina möten. Jag vet att man har mycket, mycket möten här i den här stan också, men någon gång kanske det är trevligt att göra det där mötet lite annorlunda och fara över på en kryssning. Det blir inte dyrare, utan det blir ju annorlunda. Och i synnerhet när vi lyssnar också på att Skellefteå och de här spanjorerna och de här engelsmännen som ni försöker få hit. Glöm inte färjan där. Det är en experience, alltså att få fara över till exempel på vintern över med färjan när den far genom is. Vi kanske tycker det här i norr att det är ju helt normalt. Det är is på havet och då ska färjan över, men faktiskt så är det här världens nordligaste rutt som far året om varje dag. Så det är också någonting som man kan berätta för sådana som kommer längre ifrån. Man kan se olika djur på vägen, man kan ju aldrig lova sånt, men många utlänningar har tyckt att det är väldigt intressant att fara genom isen med färjan. Och samtidigt då till exempel ha sitt möte, äta och dricka gott och så vidare. Och som jag redan sa så har vi olika sådana temakryssningar. Oktoberfest börjar 18/9 och så har vi konstkryssning och Halloween, 90-talstema. Och sen har vi förstås julbord. Så där försöker vi få i synnerhet företag att komma och ha med sina gäster kanske på en dagskryssning som far på morgon från Umeå. Och så kommer man tillbaka samma kväll, så man far ju faktiskt liksom på en dag utomlands här. I somras så börjar vi paketera också hotellen, både på Vasa- och Umeå-sidan. Och vi märkte att i synnerhet svenskarna, ni tycker om att köpa färdiga paket och inte liksom googla runt och söka allt möjligt. Och då fick vi färdigt de här paketeringarna i juni. Och vi har sålt jättebra av de här hotellen här i Umeå. Och det här är bara en del, de som vi har sålt direkt med våra båtresor. Sen är det ju alla de som har köpt hotellpaketen skilt, plus de som har varit här på dagskryssning. Så jag skulle våga påstå att de här människorna som kommer över med Vasa Line kommer att i fortsättningen vara en väldigt, väldigt stor del av turismen här i regionen. Både dagsturister, sådana som kommer över dagen, och sådana som kommer flera dagar till hela regionen. Här är lite sån här reklam som vi har gjort. De här råkar nu båda vara som vi har gjort på den här sidan. Det är fel pris förresten. Det ska vara 5-6-5 kronor för den där. För den där julbordskryssningen. Vi ska börja paketera mera och mera. Så att man kan till exempel fara till Vasa på teater och köpa hela paketet via oss. Eller det kan man rengöra, att man får hotell och teater och båtresa. Den där kryssningen ska vara nu på lördagen. Ja, så här ser det. Jag hoppas ni har sett någon av våra reklamer. För folk brukar säga, varför gör inte ni reklam? Så brukar jag bara säga, men vi har inte pengar.
No, det här, många av er visste säkert redan, eftersom ni är inom turismbranschen, så kände till det här. Hur ser framtiden då ut? Den ser jätteljus ut förstås. Vi vill ha en ny färja till Kvarken, Vasa Express, som går nu är jättebra. Men den börjar bli en gammal dam. Och den ska ju på varm nu också här i slutet på året och början på januari. Några veckor så på service, för det kommer nya direktiv. Så det måste vara på service några veckor. Men för framtiden så vill vi ha en ny färja hit. Och där är ju då förstås både Vasa och Umeå med regionerna, Finland och Sverige och EU. Vi behöver mycket EU-pengar för det här, för att det ska bli av. Och vi har ju fått EU-pengar nu för den här fas 1 som det heter, där det nu designas en ny färja. Och det ska bli färdigt då ungefär om ett år. Och sen kommer den där fas 2 när den ska börja byggas. Så det blir jätteintressant. Och det ska förstås bli en miljövänlig färja. Det ska bli en färja som har mycket innovationer. Och eftersom den kommer att bli en färja med mycket innovationer, så kommer folk att komma från hela världen för att vilja se den här färjan. Så det är också en marknadsföringsgrej för båda regionerna. För att det kommer att bli en färja som inte har blivit byggd någon annanstans. Och ni kanske vet att Wärtsilä finns i, som nu designar den där färgen, finns i Vasa. Som är världsledande på de här motorer för ship power. Så att vi har ju det väldigt nära det här att få den bästa. Och det är, eftersom det blir regionalt det här och deras kunskap finns där i Vasa, så är de jätteintresserade av att det faktiskt ska bli ett innovativt skepp. Och alla som har goda idéer får komma och berätta vad vi kan göra med det där, med den där färgen. Vi kommer inte att ha ett spa där. För den här 4 timmars resan. Och den där, hur man nu tänker sig att den ska kunna se ut, så här har vi en bild av det. Kommer att ta mycket i beaktande det här att man kör genom is och kör, att man är på havet och så vidare, så att man verkligen kan se ut. Hur det ser ut och njuta av den där naturen. Någonting som man kanske inte på det viset kan göra på de här färjorna från Stockholm från Stockholm till Åbo eller Helsingfors och så här, för det är ju så enorma så att man vet ju knappt att man är på ett fartyg där alltid. Ja. Nu ska jag vilja ha frågor då. Jo, jag bor i Holmsund och jag ser färjan. Jag har koll på er. Jag bor ända ytterst i havsbandet. Och det finns en turistbyrå i Holmsund som har funnits där länge. Den var stängd i 7 år, tror jag. Men det står så här, välkommen turistbyrå. Och så står det så här efteråt, välkommen åter, står det. Och jag har tagit kontakt med kommunen. Jag tycker att det ser för jävligt ut på ren svenska. Att man ska, och det står hemskt mycket bilar utanför, men det finns bara en liten parkbänk, så det är bara 4 som kan sitta där. Mitt förslag, eftersom kommunen inte lyssnar på det här, för att man vill ju alltid ha med sig något gott när man lämnar Holmsund och står då en sliten turistbyrå, det är att man tar en liten traktor och lyfter bort det där skräpet. Ursäkta nu, alltså, var är det? Var finns det här? Du ser det. Men vet du, det är 70 sträckor, så du kanske inte tittar. När man just åker i Patronsviken, när man åker ut i färjan, ni har 400 meter till färjan. Turistbyrå står det. Ett hus. Turistbyrån. Vi måste kolla det här med Anna. Va? Jag vet inte vad du talar om, men vi måste kolla upp det där. En fråga här längst fram. Ska vi se. Jag har en liten detaljfråga. Du berättade om att ni har en konferensavdelning som klarar 200 personer.
På den gamla Vasabåtarnas tid försökte jag genomföra en konferens på båten. Det var fullständigt omöjligt. Det var ett jävla liv för att uträckas på ren svenska. Är det tillräckligt tyst att det går att genomföra en konferens på båten? En färja som är byggd 1981 så blir inte helt tyst. Det hörs att man rör på sig. Det kan höras, liksom, inte buller av motorerna, men när man rör på sig så hörs det. Men jag vet att många har varit på konferens där och jag har inte hört att det ska vara problem med ljudet. Utan vi har ju nymodiga förstås mikrofoner och allt sånt här. Så att jag vågar nog påstå att ja, man kan ha, det blir inte för mycket buller, nej. Där har vi en fråga. Och egentligen så tycker jag att det här med konferenser, så när vi talar om att det är kommunerna här som äger bolaget, så egentligen så borde ni ordna alla era möten och konferenser ombord. För det här är ju allas vår grej, liksom. No, en fråga okay. Här. Väldigt intressant. Det är skönt att veta att det är ett nytt liv som Vasaline har fått. Och en fråga, väldigt intressant också kring innovationer och EU-stöd. För det tyder också på att det blir hållbara lösningar, vilket vi behöver i Östersjön, eller hur? När den här nya båten planerar att bli klar, om det är EU-stöd, då måste det vara någon typ av projekt som är inblandat. Och då brukar jag stenhårt med. Ja, det är mycket projekt som är i det här projektet. Många delprojekt och mindre och större projekt. Men vi har inte något årtal till det, inte. Och jag vågar inte här säga heller att när det blir, men vi kör nu hårt med vad vi har nu, för det är fråga om många, många år här nu. Så vi sätter vår största, vi som jobbar för Vasaline, det är klart vi är med om de här andra projekten också, men vår viktigaste uppgift är att sköta businessen nu, för att fast vi får en ny, ska vi se om det kommer om 10 år, ett nytt fartyg, så vi måste hålla upp den här businessen, och den här businessen måste växa. Och EU tittar också mycket på hur passagerarmängderna blir större och större nu. Så vi koncentrerar oss på Vasa Express och Vasa Line som det är idag och hur det är nästa år och året därpå. Och en följdfråga, eftersom EU-stöd är ju, vi alla är väldigt beroende av, särskilt våra regioner. Hur ser ert samarbete ut med representanter av Northern Sweden i Bryssel och det där CPRM, eller någon som kan hjälpa mig med den här, ja, no, jag kan säga, vi som Vasa Line. Vi har inga kontakter. Vi håller inte på, liksom, vi har inte tid att lobba till Bryssel, utan det är andra människor som sköter det här, som är involverade i det här projektet. Vi är en jätteliten organisation. Hela vår tid och våra resurser går till att sköta den här businessen som den är nu. Så det är andra människor som sköter lobbande i Bryssel. Fler frågor? Ja. Jo, du, förlåt. Hej allihopa, jag heter Anna Wikholm Kjellberg och jobbar på Visit Umeå AB. Jag tänkte fråga dig bara, Katarina, lite snabbt, för jag tror att det kan vara ganska intressant för alla här inne att höra hur det ser ut på passagerartrafiken just nu. Under 2013 så vet vi ju att det var 80-20-regeln som gällde. Har det blivit någon förändring där? Är det fler finländare som kommer över? Eller är det fortsatt fler finländare? Eller är det? Ja, mm. Ja, det är faktiskt fortfarande mest finländare som kommer till Sverige. Vi ska komma ihåg att några av er kanske tänker att jag pratar svenska med finsk brytning, men svenska är faktiskt mitt modersmål. Så att jag är finlandssvensk, så att säga. Och det finns många andra finlandssvenskar, och de bor längs med kusten i Österbotten. Och för dem är det jättelätt att komma över hit till Sverige, för det är samma språk. De följer med Sveriges TV, Sveriges politik och så vidare, mycket mer än finländsk, för att vi talar samma språk. För dem har det varit jättelätt att komma över, och de har i princip alla varit här. Nu gör vi mycket marknadsföring inåt landet. Går man in från Vasa eller från Österbotten 20 kilometer, 2 mil in i landet, så blir det helt finspråkigt. Det är en otrolig gräns där. Och för dem är det mycket större liksom
steg att ta att komma till Sverige, för det är annat språk, det är en helt annan kultur så att säga för dem. Så att vi gör mycket marknadsföring där, och där finns en otrolig potential för att komma hit. Men din fråga, ja, 20% svenskar, 80% finländare fortfarande, men i somras såg vi faktiskt mycket, mycket mera svenskar komma över till Finland, så tack för det. Då har vi en fråga till här. Ja, hej. Här i Västerbotten så finns det flera destinationer som jobbar med att få mer människor från Finland att resa över hit med olika kampanjer och så. Men samarbetar ni på samma vis med destinationen på den finska sidan som jobbar med att få oss att resa till er? För som du säger så är det kanske inte lika naturligt för oss att åka över till Finland. Och många av oss vet nog inte ens vad vi ska hitta på andra sidan. Alltså jag tror att det är så. Finns det några sådana samarbeten? Ja, vi jobbar ju, vi dansar med alla så att säga. Så att, det låter fint. Vi vill ju att alla ska komma på färjan och oberoende av vem det är så att säga. Så vi jobbar med destinationerna i Sverige och i Finland. Och Visit Umeå har gjort ett jättebra jobb här och fått ihop liksom. Så det har varit ganska enkelt att jobba faktiskt med er här. Visit Vasa är nygrundat, så där är lite de måste få sig på platsen och så här. Vi jobbar ju också med olika typ hemma av Tärnaby och många andra ställen. Och i Finland till exempel med Power Park. Hur många av er vet vem Power Park är? Ja, nu vet ganska många ändå. Alltså det är ju ett nöjesfält som är i storlek med Liseberg typ. Som är en timme från Vasa. Som inte man vet om här i Sverige. För att de inte ännu har gjort så mycket marknadsföring. Och vi kan ju inte som Vasa Line marknadsföra alla destinationer. Utan de måste ju nog göra det själva. För vi har ju som fullt upp att marknadsföra oss själva. Och vi vill ju också att färjan i sig ska vara en destination. Man ska kunna komma över bara på en kryssning. För att äta och dricka gott och dansa och ha roligt. Och så här så att... Ja, välkommen. Tack så jättemycket, Katarina.